hemmaarena. Först och främst så måste det kännas väldigt skönt att vara tillbaka på plan som fotbollsspelare. Ja, absolut. De värsta och de bästa 20 minuterna på länge. Ja, beskriv hur man summerar och känner under en sån här match. Ja, nej, men för egen del. Vi hade ju bestämt att jag skulle spela 20 minuter. Sen, jag vet inte, jag tror aldrig jag hoppade in i en match tidigare som det har stått 8-0. Stod det när jag kom in. Så att, det var en ny upplevelse. Men för egen del så handlade det väl bara om att få några minuter i benen. Och fick ju jaga bollen lite här sista 20. Så det var ett steg på rehabresan för mig. Det fanns ju inget avancemang att spela om inför matchen, det visste vi. Men när slutresultatet blir så här, vad säger man till varandra? Ja, det finns väl inte så mycket att säga. Man får skämmas mer än man någonsin har gjort kanske. Jag tror inte att det är många som har spelat en match som har slutat 8-0. Ja, det finns liksom ingenting att säga om det. Det är bara alldeles för dåligt och pinsamt. Får hoppas att det var första och sista gången man fick uppleva det. Ni trillade ur allsvenskan, bytt mycket folk, sportchef men även ny tränare. Börjar man tvivla efter en sån här kölhalning? Ja, tvivla är väl fel ord att använda, men det är ju... Om vi har pratat om veckaklockor mot Norrby och Brage så är väl det här en ännu större veckaklocka. Det är... Ja, så här får det inte se ut. Sen har vi har haft spelare borta och vi har väl inte riktigt fått spela ihop en startelva än kanske. Men det har varit några jobbiga käftsmällar här på försäsongen. Nu har vi 3 träningsmatcher kvar innan serien drar igång, så förhoppningsvis så ser det inte ut så här de andra 3 matcherna och verkligen inte när serien börjar. 20 minuter före idag, kan vi räkna med att du finns med i en startelva lagom till premiären av Superettan? Ja, men det har varit min målbild hela tiden. Vi har skyndat långsamt. Det är 3 träningsmatcher kvar. Så till premiären hoppas jag verkligen att jag är redo att spela en hel match. Tack för det, Linus Hallenius.